Du, fan, Erik Axelsson, min kompis, han säger att Shawshank Redemption heter den, va? Ja, Nyckeln till frihet. Vägen till frihet, Nyckeln till frihet. Nelson Mandela jobbar på biblioteket, eller vad heter han? Morgan Freeman och... Tim Robbins. Tim Robbins, ja. Fy fan, vilken bra film. Den är så förjävligt bra. Den klarar jag inte något bättre test överhuvudtaget. Finns det en kvinna med i filmen? Nej, punkt. Det finns inga kvinnor med i filmen. Jag tror inte det. Nej, Erik säger att det inte finns en enda kvinna med i filmen. Jag skäms ändå lite för att jag, mina barn, de fick någon sån jävla bildning för, någon, jag tror, för ett par tre år sedan. När de fick för sig att de skulle se alla klassiker. Så det var så de 100, du vet, IMDb:s 100-lista. Och jävlar. Så började de beta av den. Nej. Jo. Ambitionen har man ju haft, men gjort det har man ju inte. Nej, men de har mer tid än då. Men då rekommenderade de Shawshank Redemption och jag tänkte, fan, okej, så kollade jag på den och jag tyckte, fan. Nej, den är så bra. Det är helt fantastiskt. Jag har två till samma som är. Men jag måste bara säga att om någon har frågat mig, var det något speciellt med den filmen? Så hade jag inte sagt att det inte var någon. Nej, exakt. Och har du sett någon film med enbart kvinnor där du inte har reagerat på att det har varit enbart kvinnor? Har du gjort någon film med enbart kvinnor? Nej. Gillar du Orange is the New Black? Återigen bara sett... Där har jag kanske bara sett 4-5 avsnitt. Den var ju ljuvlig för att i varje avsnitt så såg du människor som aldrig någonsin har porträtterats i tv-serier innan. Alltså du vet, oavsett, alltså både när det kom till på alla möjliga sätt och att de var där som såhär, de är fångar i finkan. Liksom. Sen blev det lite Spice Girls när det var såhär, hon var den och de var den och den var den, men titta. Ska vi starta ett Bechdel-test? Ja, då vill jag gärna att vi startar ett Bechdel-test. Vilken bransch, vilken... Okej, då skulle jag vilja se en tv-jury som består av fler kvinnor än en. Punkt.